vi har arbetat med olika experiment. Vi har testat de olika saker flytta. Vi testade ytspänning med kryddor och diskmedel. Vi testade hur varmt vatten rör sig. Vi gjorde flygplan och kollade hur de flög. Vi pratade om luft, syre och koldioxid. Hej, jag är Harry Potter. Vad gjorde ni att ta med luft och vatten? Jag visste om att vi behövde växter så vi kunde leva. Jag vill veta när jag har vattnet kristnat upp.